Efter 5 säsonger i Washington lämnade Andrei Burakovsky laget som Stanley Cup-mästare. I Colorado har 25-åringen fått en större offensiv roll och levererat omedelbart. Han har spräckt 20-målsgränsen för första gången i NHL-karriären och samtidigt satt sig i en utmärkt sits inför de stundande kontraktsförhandlingarna. Vi har träffat Lill-Burra och fått en inblick i hans nya liv i Denver. Här har ni det väl ganska bra? Ja, absolut. Faciliteterna? Absolut. Det finns ingenting att klaga på. Vi backar bandet direkt tycker jag till när du blev tradad hit och när det blev klart att du skulle till Denver och tankarna gick då? Ja, men först och främst så var det väl... Jag vet inte vad man skulle tänka eller vad man skulle tro. Jag var väldigt nervös. Jag var på golfbanan när det höll på att vara på 10:e hålet när min agent ringde och sa att det var klart med Denver, Colorado. Och jag var ett av banans par efter till 9 hål och sen rasade allting det fullkomligt. Så man var ju ganska nervös och visste liksom inte vad man skulle tänka sig att komma till ett nytt lag. Jag har varit i Washington i 5 år och kommit nära väldigt många spelare där och sen ska man helt plötsligt komma till ett nytt lag och träffa nya lirare och man vet inte hur det är här och man har inga förväntningar eller någonting. Och, så när jag åkte hit så kom jag in i det väldigt snabbt. Alla spelare är jäkligt sköna och väldigt bra, tog hand om mig och verkligen välkomnade mig i laget. Och, sen var farsan med också så att det var ganska bra att ha han med i början också som man inte var helt själv på ett hotellrum varje dag liksom. Han sa att det var mycket golf då när det var... Ja, jag kommer ihåg vi landade där på förmiddagen så åkte vi till hotellet, lämnade väskorna och sen direkt till golfbanan. Han inte var med i Denver en timme innan man var på golfbanan. Så, men det var bra att han var med. Man kunde ha någonting att göra varje dag. Och, sen stan tycker jag också är fantastiskt bra. Liksom det är mycket att göra. Liksom, när familj och vänner och sånt hälsar på så är det, bergen ligger en liten bit bort. Så att det är bara att åka dit och åka lite skidor för de som vill det. Och det är mycket hiking och sånt. Downtown, mycket bra restauranger i downtown och Cherry Creek. Så nej, det är faktiskt perfekt. Jag trivs väldigt bra. Knäcker du farsan på golfbanan? Nej, det kan jag väl inte påstå att jag gör. Han är rätt stabil där. Man ligger på 1-2 handikapp eller vad han gör så det blir tufft att slå. Det är inte många driver, han missar fairway och järnklubben är rätt stabil. Så att jag får kämpa där varje gång faktiskt. Det är nog det enda jag inte tar henne i. Lirar ni något annat eller håller ni på med något paddel eller något? Han spelar ganska mycket paddel. Jag har inte spelat så mycket. Vi spelar en del tennis på sommaren. Där brukar det vara rätt jämnt. Så vinner varannan gång ungefär. Och det kan bli ganska aggressivt på banan. Med tanke på hur bra det går i år, känner man lite så här revanschlust eller att man vill visa att jag skulle fan inte ha blivit tradad? Alltså, ja, både och tycker jag absolut så vill man ju visa att Washington gjorde fel som inte liksom gav mig mer förtroende och liksom lät mig spela mer och ta en större roll. Liksom att man kommer hit och presterar och spelar bra och visar att man kan liksom att man inte var den där kanske spelaren som ska spela 8 minuter och 9 minuter och ligga på 20 poäng på en säsong. Liksom jag är inte riktigt den spelaren, jag vill inte vara den spelaren men liksom jag vill vara den spelaren som är delaktig och hjälper laget att vinna hela tiden och producerar och har en stor roll och det har jag verkligen fått här och när man får det förtroende från tränaren och organisationen så blir det ganska mycket lättare och spela bättre än vad man gör när man lirar 8 minuter och inte får så mycket förtroende och så här. Så att absolut så är det skönt att man har studsat tillbaka lite till den spelare man liksom borde vara och den blir draftad till att bli istället för liksom, som jag sa, ligga där på 8-9 minuter och 25 poäng på en säsong, 20 poäng på en säsong och
Så det är skönt att man kommer tillbaka lite till där ens förväntningar har legat på sig själv hela tiden. Vart är vi nu då? Nu är vi i Cherry Creek. Nästan de flesta bor här, liksom upp här i områdena, och det är några lägenhetshus här bakom där många bor i. Här är rätt nice, alltså, all shopping är typ här och alla typ, många bra restauranger är här, och så är det ganska mycket att typ göra varje dag liksom, om man är hungrig så är det mycket att välja på. Och du bodde också här, va? Ja, jag bor precis här bakom i området. Hur är det att ha farsan här då? Nej, men det är bra. Gör han någon nytta då? Nej, nytta. Han behöver inte ringa städerskan när hon är här. Det är så? Nej. Vi ska lyssna för mycket på vad han säger. Men han tvättar och grejer när han är här. Och sen för det mesta så ligger han väl bara och kollar på hockey på tvn. Du får inte titta på hockey. Är det hockeyförbud annars hemma eller? Du vet, man lever i en bubbla. Det är bara hockey hela tiden. Det är tränar, det är match, det är möte, hockey. Det är hockey hela tiden. Så när man väl kommer hem så tycker jag det är ganska skönt att bara koppla bort det och titta på någonting annat. Liksom. Inte bara titta på hockey. Liksom. Det finns annat i livet än hockey. Liksom. Så när jag väl inte är på hockey så vill jag inte liksom titta på hockey heller. Ja, det kan man ju förstå. Koppla av lite. Ja, exakt. Farsan har en rätt tung merit också som du inte har än. Ett SM-guld med Malmö, det måste ju smälla ganska högt i Burakovsky-familjen. Ja, det slår lite högre än Stanley Cup då. Ja, jag skulle precis säga det. Känns som det, va? Han var väl mer etablerad i Sverige och spelade där länge tid, och jag har mer varit här så jag har inte haft så många, jag har inte spelat elitserien eller SHL, jag var allsvenskan, så att vi får se en vacker dag om man åker hem och vinner något sånt, men jag vill nog Stanley Cup för hans SM-guld. Det hade inte jag gjort. Får ta med dig Rasmus hem då. Avsluta. Ja. Avsluta snyggt i Malmö. Exakt. Gå gubbar. Tack för maten. Är det lugnt? Have a good one. Thank you. Hur ser du bara på att du har kontraktsår och att det går så pass bra som det gör för dig? Framförallt är det väl kul att det går bra. Så att man inte behöver liksom oroa sig för mycket om framtiden just nu. När det kommer till kontrakt så har vi inte diskuterat någonting än. De har bara sagt att vi fokuserar på året nu också, så tar vi det efter säsongen i lugn och ro liksom. Men man sitter väl i en ganska bra sitt, så att man är väl inte orolig direkt. Nej, utifrån på det sättet måste det vara jävligt skönt att du inte behöver fundera så jäkla mycket på det. Ja, exakt. Du vet ju att jag träffade Rasmus i Calgary här nyligen. Ja. Det var ju första gången faktiskt som jag träffade honom. Jag har inte träffat honom så mycket tidigare, men du som känner han sen barnsben, vad är det för kille? Ja, men det är en grym kille. De personer som man tycker om och som han är polare med, och de tar han hand om som de vore värd guld. Liksom. Han är verkligen sjukt bra med alla han gillar. Och sen är han väl kanske den killen som... Han har sitt umgänge, han känner att han behöver inte så mycket mer än det han har. Och de senaste åren har han jobbat extremt hårt för att nå sina mål liksom, och lyckas med NHL. Och vi har ju tränat ganska mycket tillsammans, så jag har sett verkligen framstegen han har gjort varje sommar. Och det är sjukt kul att se, och sen framförallt att vi båda lirar i NHL och möter varandra eftersom vi har växt upp tillsammans och lirat streethockey på gatan och varit med varandra nästan varje dag under alla år, så är det så kul att se att vi båda liksom lyckas med det vi vill. Och, han är en grym kille alltså, på alla sätt och vis. Farsan din berättade ju på lunchen också att ni, Burakovsky och Andersson-klanen, spelar mycket golf. Men vem är bäst i gänget då? Det är väl pappa som är bästa golfaren, men du vet, Kalle, han är en sån handikappsmyglare.
Han kommer in där och spelar 2 över banans par och skiter och sänka sig. Och det finns alltid någon sån fuling. Exakt, bara för att han ska vinna pengar mot oss. Vi bettar ju varje golfdag eller varje golfrunda vi spelar så bettar vi med varandra. Kalle han vill bara blåsa oss. Han vill bara vinna pengar mot oss hela tiden. Hur är det att ha Gabbe här då i laget? Det är sjukt kul. Och Gabbe, det är alltid kul att ha någon svenska i laget liksom, som man kan prata med på sitt eget språk och skämta med på lite annat sätt än vad man hade gjort kanske på engelska liksom. Och sen var det väldigt skönt att ha han här när jag kom hit liksom, och han hjälpte mig liksom att hitta runt och liksom man har många frågor liksom när man kommer till ett nytt lag, och skönt att han kunde besvara på det mesta och liksom hjälpa en att känna sig hemma. Så det var viktigt att ha han här. Vad sysslar ni med? Vi hittar inte hem. Jag behöver nyckeln in för jag har parkerat på framsidan. Kan jag öka? Trivs du med kärran då? Trivs bra med den. Ja. Den går som den ska. Den gör det? Ja. Gaspedalen fungerar? Den funkar absolut. Jag gillar lite så här snabba bilar. Jag är väldigt så här tokig när det kommer till bilar, och jag kommer att passa med familjebilen. Vad är det för område vi är här då? Nej, Cherry Creek, det är ganska lugnt, fint område. Många laget bor här i närheten. Jag frågade Carl Söderberg när jag kom hit var man skulle bo, och då tyckte han att Cherry Creek var området, för det var just nära till shopping och restauranger och liksom man kan gå dit och det är inga problem med det, så nej, det är bra område. Bra familjeområde liksom, det är lugnt och skönt. Här har vi våra Chicago-lappar så vi håller scoren. Just det. Nej, det är den som gäller, den som är där borta. Här har vi. Är den där? Nej, det kan vi inte ska filma det. Jag såg det här. Vi släpper dem så. Vi släpper det. Men du, här bor det väl bra? Ja, nej, men det är absolut okej. Här ligger man varje dag när man kommer hem från träningen. Kolla på highlights. Soffan är helt formad efter min rygg nu. Man ligger här varje dag. Vi kan gå ner där nere och kika om... Ja. Du kan gå upp och bädda min säng så länge. Ja, här Pingisbord. ryker det en del rack när man spelar med pappa. Jag tror vi är inne på 10:e rack eller någonting. Här bara gästtoalett och lite så. Här kan man hänga lite och... Patrik, gästrum där inne, så Patrik bor där. Stökigt som vanligt, han vet han inte riktigt. Ingen ordning. Han har ingen ordning, nej. Får hålla koll på gästerna. Ja, exakt. Ja, mäktig tv ändå alltså. Bra size på den här. Ja. Rasmus har en jävligt fin lägenhet och jävligt fin utsikt. Var det hemma hos han eller? Ja, han bor också väldigt bra där. Var hemma hos han 2 gånger när vi mötte dem. Det här är master bedroom. Master bedroom. This is where the magic happens. Det är så va? Vem är den på bilden här då? Det är min storsyster, Alexandra. Det är i Vegas när vi vann. Just det. Då var hela familjen där antar jag. Pappa, Alexandra och hennes syrrans pojkvän. Det här gillar man ju. Badkar med lite utsikt om man vill. Om man vill, ja. Utnyttjar det där någonting? Nej, jag kör mer använder bara till kallbad dagen innan match. Få ordning på buggarna lite så man är fräsch. Det är väl det enda. Seriöst. Och vad har vi här då? Ja, bara lite garderob. Garderob. All kostym. Gillar du att vara klädd i kostym? Ja. Ja, det gör till match och så här. Jag tycker inte det är speciellt behagligt att ha på sig. Men jag gillar att klä upp mig och se fräsch ut liksom. Har du något go-to-märke? I kostymer? Men jag gillar ganska mycket Tiger of Sweden och Oscar Jacobsson. För jag tycker de passar
direkt liksom. De sitter bra direkt när man kör på dem. Och jag har ju testat någon sån här typ Hugo Boss-kostym och så här, och då ska de alltid sy in det till en och så. Det blir inte, tycker inte det blir samma riktigt så. Gillar svenska, håller det svenskt? Jag håller det svenskt. Svensk stil. Exakt. Vad har du för minnen och så om du blickar tillbaka mot Stanley Cup? Både firandet och festen och allt när du var hemma. Nej, men det var ju såklart, det var helt overkligt när man väl stod där i Vegas och hade vunnit. Det tog lite tid så här att fatta liksom att man hade vunnit, och det var typ först när man liksom lyfte bucklan och när man kom in i omklädningsrummet och man började spruta champagne överallt. Och sen hade min familj och pappa och syrran och hennes pojkvän var med också, och liksom få ha dem där, och när man vinner, det var rätt kul det med. Sen framförallt när man kommer hem till Sverige med bucklan och får ha den där och liksom fira med alla sina vänner och nära och kära. Liksom det är någonting man önskar att man fick göra igen. Det var sjukt kul. Hyfsat ställe att vinna i Vegas också. Ja, absolut. Liksom, när man väl ska festa till efteråt så var det helt rätt ställe att vara på. Ja, det förstår jag. Drog ni hem direkt eller alltså, ni flög väl hem antar jag på kvällen? Nej, vi stannade över natten och vi hade ju rum eller hotellrum ifall vi skulle vinna. Hade vi förlorat så hade vi flugit hem direkt efter. Vi hade liksom planer på att stanna om ifall vi skulle vinna, och det gjorde vi det. Så då blev det, vi flög hem tidigt på dagen efter på morgonen, så det var några timmar i sömn på plan, sen var det bara att sätta igång igen. Ja, vad ser planen ut resten av kvällen? Vad ska ni hitta på? Nej, det blir lugnt. Liksom ladda upp på match imorgon. Viktig match, måste börja samla på oss lite poäng, så att det blir bara lugnt hemma, laga lite mat, kanske sätta på en film eller någonting och sen börja lägga sig tid och ladda för match. Det är väl det enda. Vem är det som kockar? Pappa får göra det då. Han brukar vara rätt bra när det kommer till typ pastarätter, så att han får skrapa ihop någon glutenfri pasta. Han brukar inte vara så glad för det, men han får göra det då. Låter bra. Du, tusen tack för titeln. Tack. Vi hörs. Det gör vi. Det där var ju bara tur. Han är så bra, en papé. Alltså han är så bra. Nu var ju han backen där och så stort är målet är. Svårt kan det vara.